den är 5 dagar. Dennis Hasselqvist har full pejl på vad som händer i vassen i sjön Kvismaren söder om Örebro. Järnkoll. Nej, men vi vet i princip allt om alla. Och det vet vi sedan 35 års tid. Så varenda trassångare som sitter i den här sjön har vi koll på. Hanarna sjunger för att locka honorna och honorna konstruerar bon av sjöväxter som de hänger upp i vassen. De kommer flygande hit från Afrika varje år. Generation efter generation kommer de till samma plats. Och Dennis Hasselqvist följer vad de gör. Om man skulle göra såna här studier på människor så skulle man få hålla på i flera hundra år. Men för en trastsångare är livet kort. De lever ju bara då en 2, 3, 4, 5 år, så vi kan följa dem över hela livet. Vi kan mäta dem från 9 dagars ålder och när de är 1 år, när de är 2 år och 3 år. Så vi har hela materialet, vi vet precis hur det har gått för dem. Varje år tar Dennis Hasselqvist blodprov från ungarna för att kartlägga deras DNA. Och resultaten är förvånande. Äldre mammor som håller sig friska verkar ha bättre förutsättningar för att få ungar som lever längre. Förklaringen kan vara kopplad till något som kallas telomerer och som är den bit av DNA som sitter längst ut på kromosomen. Varje gång en cell delar sig så förkortas telomererna. Efter tusentals delningar så blir telomererna så korta att cellen inte längre kan dela sig och då dör den. Så ju längre telomerer desto större chans att bli gammal. Och äldre fågelmammor visar sig få ungar med extra långa telomerer. Sen tror jag ju inte kanske att man nödvändigtvis kommer hitta exakt samma samband hos en fågel och hos människa. Däremot tror jag fortfarande att mekanismerna i mångt och mycket liknar varandra. Jag tror att man kommer också studera kvinnosidan mycket mer framöver hos människor. Men det är rätt svåra studier att göra.